Okej, seriöst nu. Lite grann. Hello? We're about to witness something cool, I think. Crouch, bubba. My brother! My brother! Oh my god! Oh my god! Men vad är det där? Man kan inte hålla den upp. Man ställer sig automatiskt. Kom hit. Och så kolla på dig. Gruppfoto på det här ser jag. Ja, när du crouchar. My people needs me. Oh, hello guys. Ja, jag antar att... Försvinner. Kan jag vara sneakerbubba förbi den här öppningen? Nej. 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 Sätt dig till höger där. Vart ska jag vara? Här. Nej, jag vill... Okej. No, den feltänder lite på tredje cylindern här. It's been a pleasure having you guys. It's time to die. See you on the other side. Ha! Do we dare to pop it? Might I die? Pop... Det där var nytt! Climatic, men... Pax vid mitten. Wow. Får inte min chase. Nej, du! Badkar, jag är inte inne i sköpet än. Nej, jag kollar in i kameran. Think you know it all. Åh! Jag fick ett achievement. Easy. I'm a blood on your hands. Easy. Easy achievement. Thank you very much.